regissörer ganska ofta när Brage har frisparkar. Två spelare i muren. Här kommer Stenberg med lyftning. Bortre delen. Och så är det läge från ganska nära håll. Benjamin Hjärtstrand får foten på bollen. Men även den arameiska syrianska. Och så blir Stenberg dragen i armen. Kommer ändå förbi. Stenberg skjuter. Här ut till Stenberg. Och så kommer inlägget från Stenberg. Och så är det kollision med någon spelare. Här kommer lyftningen in och så nickas den i mål. Och jag tror att det är ett självmål av en arameiska spelare. Skulle vara väldigt intressant att se reprisen där. Men bollen i mål och 1-0 till Brage i den 12:e minuten på hörna. Skott försök från El Almis. Här kommer frisparken, hoppas över och i alltalen med vänsterfoten går mot bortre stolpen och så fångas den upp av Kosic som placerar den mot den bortre stolpen mot El Almis i andra delen av straffområdet förbi och så skjuter El Almis, ett bra skott. Hörnflaggan och här kommer lyftningen och domaren ser någon oschysthet. Ja, det är straff för Brage. Signalen, här kommer Eklund och här kommer målet. 2-0 Brage i den 24:e minuten. Johan Eklund på straffspark och vi har mycket att kolla upp känns det som i pausen. Ilic, Brage spelar några riktigt fina passningar där och där kommer bollen på löprunda till Ilic. Och det är ett riktigt vackert mål. Johan Eklund avslutar. El Almis, Ilic, Eklund 3-0 Brage i den 30:e minuten. Och här kommer Hjärtstrand med skott. Så den tar utsidan av stolpen den där bollen. Och Jall tar den och här är det läge för ett reduceringsmål. Skottet. Ja, en bit utanför. Ilic. Till Stenberg. Hinner han den? Ja, det gör han. Och så är det avslut ifrån Ilic. Och arameiska får undan. Men det är temporärt skottförsök. Par tre minuter kvar. Studsande boll framför fötterna på Johan Eklund. Men arameiska får undan. Och så är det Berg med misslyckad tillbakapassning. Här kommer Royal. Kan göra mål för arameiska. Gör det också. Och det är reducerat i matchen. Det är 3-1 nu och det där var väl precis vad arameiska syrianska behövde för att få ny energi i den här matchen. Nu efter reduceringsmålet. Ledesma. Harvey. Inlägg. Nickas utav Garcia. Och så skott i mål! Oj, vilken kanon utav arameiska syrianska spelaren. Och det är reducerat till 3-2 och precis samma utveckling i den här matchen. Det är Varli som gör målet. Som vi någon tidigare Brage match som jag har sett. Varli, Ledesma. Bollen till Oyal, här kan hända saker. Oyal skjuter själv. Rosendal med räddning och nytt inspel. Tar på en Brage-spelare. Rexepi med bollen nu, spelar mot Lundin som inte får träff. Vilket läge han har, Anton Lundin. Passning och så är det spelvändning för arameiska. Här kommer Royal. Kosic. Och de störtar fram arameiska spelarna. Här kommer Royal. Läge, han skjuter tätt utanför. Oj, så nära 3-3. Skott tätt utanför. Här kommer Simon Stenberg för Brage. Och så dribblar han där, får bollen lite långt ifrån sig, kommer förbi och även Korkes ner mot kortlinjen, snett inåt bakåt och så bränner Erik Nilsson den möjligheten. Oj, en sån prestation av Simon Stenberg. Och så inlägg och så bollen fram till Lundin som är jättenära att göra 4. Ja, här tittar vi på frisparken, Stenberg med skottet. Syrianska så tackar Simon Berglund och jag Pelle Marklund för oss.